Välkommen tillbaka Det är ju enkla andragrads-ekohoner vi kommer att prata om. Men innan vi löser en ekohon så jag ska bara berätta vad är en andragradsekvation? En andragradsekvation när vi har upphöjt till två. Så Alla ekohoner med upphöjt till två, det kallar kallas vi för andragrads-ekohon. Eh, hur gör man det? Och det är ett annat sätt igen. Det är en ny för, för den här, det här kapitlet då, men det är inte nytt för, för dig därför att du har klarat redan matte 1a. Du har läst, eller gick igenom den här om du kommer ihåg. Först och främst, vårt mål är att x kvar, inget mer. Så för att göra det, då måste vi bli av med femman först genom att dividera med fem som vi brukar göra. Då har vi x upphöjt till två är lika med nio. Hur kan jag få eh, svaret här nu då? Då kan man tänka på x upphöjt till två är samma sak som x gånger x. Så det betyder att någonting gånger någonting samma tal, ska vara med nio. Så kanske om du gissar rätt så det, det vet du redan att det handlar om 3. Men hur kommer vi till det? Det bästa är att jag ska berätta det nu. Då tar vi rutan ur till båda. Så, då tar vi rutan ur när ni tar upphöjt till två, tar ni rutan ur av båda. Så får vi tre. Men kom ihåg om vi har tre multiplicerat med tre, det är också nio. Det är 9 menade jag, men om jag har negativ 3 multiplicerat med negativ 3, det är också 9. Så man brukar skriva att den här har två rötter, plus och minus. Alltså plus och minus 3. Okay. Vi tar det nästa. Då har vi den här, så har vi minus 1 där, det är den som är först ska bli vi blir av med. Genom att addera med 1 då, båda led, så har vi 3 x upp till 2, eller likadant 12. Och sen 3 igen, vi vill vi inte ha. Så vi delar båda led med 3. Så har vi x upp till 2, eller likadant 4. Och sen 21 som exponent, det vill vi inte ha heller. Så vi tar ruten ur till båda. Så att vi har x nu, eller likadant rutten ur fyra är ju positiv negativ två. Then är här, vi har plus ett där, så vi måste ha minus ett där, minus ett, då har vi fyra x upphöjt till två Eller med negativ ett. Då har vi där med fyra, där med fyra, så har vi x upphöjt till två Eller med negativ, en fjärdedel. Och sen om vi ska försöka ta roten ur ett, ä, av ett negativt tal, då får vi error i mina räknare Så det här, här är ej reella lösning. lösningar. Det ska vara två lösningar. Så det finns ingen. Så om ni har negativ under Uh, ruten ur tecken, så det är ingen, ingen uh, lösning. Men däremot om, om vi skulle ha sett så här, vi har 4x till 2 minus 1 är lika med 0, så adderar vi båda led med 1, så får vi 4x och 72 är lika med 1. Så får vi där med fyra, dividera med fyra som vi, vi har gjort innan, så har vi x till två är lika med en fjärdedel. Och sen kan vi ta ruten ur av eh, en fjärdedel, då har vi bara x är lika med, ruten ur ett är ju ett. Så blir det plus minus, och sen ruten ur fyra är ju två, så det är plus minus en halv istället. Mm. Vi tar nästa, vi fortsätter. Nu är det oj, nu är det med, med vad heter det? Um, nu då igen. Kvadreringsregel, så om jag skulle skriva på under här, A minus, minus B upphöjt till 2 Eller lika med, um, vad heter det, A upphöjt till 2. Subtra med 2ab, addera med b upphöjt till 2. Det är den som vi kommer att använda här. Så om vi tar uh, A nu då, x upphöjt till 2, här med, 2 multiplicera med x multiplicera med 3, addera med 3 upphöjt till 2, plus 6x är lika med 11. Okej, okay. så har vi x upphöjt till 2, Subtra med 6x addera med 9 addera med 6x eller lika med 11. Då är det den här blir noll, som du ser där. Så har vi x upphöjt till 2 addera med 9 lika med 11. Så om vi subtraherar båda levererar 9, så har vi x upphöjt till 2 eller lika med 2. Som du ser där, det syns där. Då kan man ta rutan ur nu av 2 så är vi x är lika med positiv, negativ, ruten ur 2. Om, om din lärare säger att du ska skriva svara i exakt, det här som är exakt, men om din lärare säger att du ska skriva i approximativ, så blir det tar du, din miniräknare, tar du fram din miniräknare, så får du att den ska vara 1, 4. ett, fyra. Så ungefär. Så, plus minus då, om man ser så. Det finns plus minus redan. Så det beror på vad säger din lärare om du har ingen miniräknare. Om den här frågan kommer utan miniräknare, då måste du svara exakt. Om det kommer med miniräknare, då kan du svara antingen exakt eller approximativ. heter den här, Approximativ. Svar, det är inte exakt, heter det. Approximate, på engelska, ungefär. Okay. Nu kan det, nu kanske du tänker på den här nästa, att jag måste göra exakt samma som jag har gjort den där förra gången. Nu då. Men jag ska visa varför det går inte att använda den där. så Vi tittar här, så har vi i, i upphöjt till två minus 2 multiplicerat med y multiplicerat med 3 adderar med 3 upphöjt till 2 är lika med 16. Så har jag eh, i upphöjt till 2 Så tar jag med 6 i adderar med 9 är lika med 16. Då ser du att jag har 6 i där. Det kan vi inte än så länge, inte just nu. Senare kanske, vi kan det senare. Men inte just nu. Okay. Vad du kan göra, jag ska bara ruta in den här så att du kan inte bli, du blir inte förvirrad, och sen skriver jag här i så drar jag med 3 upphöjt till 2 är lika med 16. Vad du kan göra, du har redan upphöjt till 2 där, det kunde jag inte göra här därför jag har 6x som jag måste bli av, men här har jag inget mer annat, så jag kan ta roten ur till båda direkt. Så har jag i minus 3 är lika med plus minus fyra. Så vad blir det med har nu då? Så har jag I, om jag subtraherar båda led med den här nu då, med plus tre, adderar menade jag, plus tre, så har jag i är lika med plus minus fyra plus tre. Så jag har två möjliga svar, antingen jag har i, man skriver i, Sub1, alltså i med litet 1 där. Därför det är ett, ett annat sätt så har vi 4 plus 3 är det ju 7. Och det annat alternativ är ju minus 4 plus 1 är ju negativ 1. Så de här är ju två rötter om man ser så. Okej, okay. vi fortsätter. Den här är, um, ja, ska man, hur ska man Räkna med den här, jag vet inte. Och vi får väl titta. Marie lånar 35 000 kronor med bunden ränta, det vill säga samma räntesats hela tiden. Efter två år ska hon betala tillbaka lånet som då har vuxit till 49 904 kronor. Hur hög är räntesatsen på lånet? Oj, på två år blev det 43 Körorna, mer än 10 000 kr. Okay. Det måste vara jättedyra lån. Okay. Vi ska titta. Kom du ihåg förut att för att räkna, för att räkna eh, delen, delen, då multiplicerar vi eh, hela med, ah, det är inte den som vi skulle ju använda. <laughs> Förlåt. Eh, för att räkna ny, ny, uh, ny värde, så multiplicerar vi det gamla värdet med förändringsfaktor. Jag hoppas att du kommer ihåg det. Eh, vi använder den här exakt samma som den här, men jag ska bara byta platsen på den, alltså gammalt värde. Multiplicera med förändringsfaktor är lika med eh, Ny värde. Så gammalt värde är ju 35 000. Multiplicerar med förändringsfaktor, det vet vi inte för första året och sen andra året. Det vet vi inte de än, men de ska vara exakt samma. Här. Lika med det nya värdet är 43 904. Så. Om vi dividerar båda led med 30, 35 000, 35 000, så får vi x och 7 till 2 är lika med, jag har min, min räknare här, okay, 439 000, nej 43 904 Dividerar med 35 000. Är lika med, så har vi fyra fyra. Sen tar vi ruten ur, ruten ur så, så har vi x, upp. x är lika med, Jag tar fram miniräknaren igen, om vi tar ruten ur av den, var är den, nu? var är ruten ur? Där. Där. Så får vi 1,12 1,12 Kom ihåg att det här är förändringsfaktor 1,12 Det betyder att från 100% det blev 112%. Då är frågan här är hur hög är räntesatsen? Det betyder, vårt svar är, det är skillnaden mellan för 100% som har vuxit till 112% så det här blir 12%. Present. Det är ganska dyrt lån. Ja Som sagt, det börjar bli väldigt väldigt komplicerat så ta din tid men inte för mycket tid. Du måste jobba med de här uppgifterna när du har, när du har bekantat dig riktigt på den här nu och sen börjar lösa uppgifterna. 1151 till 1169. Och sen ses vi till nästa. Det handlar om kvadratkomplettering. Ja, lite mer komplicerat igen. <laughs> Och sen går vi till riktiga undergradsekvationer som vi kan lösa den här ekon som vi har här. Den här ekonen genom att lösa med eh, andre, antingen kvadratkomplettering eller med eh, pikformeln. Spännande faktiskt. Och Vi ses, här är det så bra.